Startbilen rullar för start i lopp 2 om 5 minuter. Startbilen är i rörelse för start i lopp 2. Vi lämnar över till löpningsreferent Patrik Skoglund. Och då har vi alldeles strax ekipagen bakom startbilens vingar. Dags för V4-2, cirka 100 kvar. Starten har gått. Bäst inleder 4, Jacqueline Bucco. Invändigt ett Tingeling RL som provar att svara. Ett Tingeling RL, 4, Jacqueline Bucco. Då är det 4, Jacqueline Bucco som tar hand om täten. Utifrån kommer nummer 5, Laplysbell. Längre ut också nummer 8, Mercedes. Längre ner i andra spår, nummer 3, Crystal Rock. I tredje finns 7, Tourmaline Yankee. 5 Laplysbell tar över täten, 8 Mercedes snett på utsidan, andra ytter, 3 Crystal Rock. 500 meters passering, halvvarvet når vi där på kilometertiden. 1:09,6. Ryggledaren för 4 Jacqueline Bucco, 3 på innen ett Tingeling RL. Andra ytter 3 Crystal Rock, 3 ytter 7 Tourmaline Yankee, följt av nummer 6 Marion. Sedan följer längre ner nummer 10, Check Me, som är invändigt. Följda är de av 11, Cupra. Nu provar även ifrån kön. 9, Bottnas Future. 9, Bottnas Future på gång nerifrån kön. När vi når 1000 meter där på 1:13,1. Vi gör det tillsammans med nummer 5, Laplysbell. Som leder med 8, Mercedes på utsidan. I tredje provar 3, Crystal Rock. Längre ner även nummer 9, Bottnas Future, men då sticker 5 Laplysbell. Öppnar upp flera längder till nummer 4, Jacqueline Bucco. Det bakom följer nummer 8, Mercedes. På gång längre ner också nu nummer 9, Bottnas Future. De har en bra bit fram till ledande 5 Laplysbell. 5 Laplysbell som leder med 150 meter kvar. Utmanas här den sista biten av nummer 4, Jacqueline Bucco. 4 Jacqueline Bucco provar här den sista biten, men vi har det fram i täten, nummer 5, Laplysbell.